Hej och välkomna till sista delen av Daylight. Daylight. Så att, ah. Nej, Marcus har sex med Darth Vader. Nej, det får du vara själv. Idag ska vi köra mycket Play as Killer. Så att, ah, vi kör igång. Nej! Det var ju förra gången. Förlåt. As Survivor. Och det var han med den där militären vi ska vara. Tror det var, ja. Leta efter match. Vi tar julträden. Det är fint. I am ready! En gång redo, alltid redo. Jaha. Åh! Tre stycken samma bara. Snusk! Två stycken med jultröjor. Åh, en där. Fy fasiken. William Bill Overbeck. Kör! Snösk! Nej! Jag har den. Nyckelbrev. Yo. Ricochet shop. So. Närmaste där. Tar. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej, fan. La. Yes. Nej. Fan, det var inte bra. Mamma mia, hotta gud. La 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 la.
Snip the sword in your mouth, Marcus! Va? Vad säger du för något? Inget. Biggie! La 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 la. Den funkar. Nej. Vi satt på den här. Färdigt. Nej, du är råtta. Nej, men vad fan! Släpp! Jag vill inte bli tagen av dig! Öj! Ding, ding! Fortsätter. Men nästa match, där gick jag och det här gick åt pipsvängen. Thank you.
Kom igen, nu drar vi igång igen. Fractured cow shit. Jäklar! Inte så tidigt i matchen, fan! Thank you.
Thank you.
Kom igen, kom igen! Yes! En match som inte dog. 17 106. Nej, 20 021. Det är ju riktigt bra. Jaha! Så vi fortsätter. Fyra, tre, två, ett, noll, kör, kör, kör! Så får se vad det är. Killer Hex Perks. Healing. Block a window. Ja, det här var lite väl långt i ladd. Garden of Joy. Jag tror aldrig jag kört den. Inte så trevligt.
jäklar! Jag vill inte bli fången av dig! Help me! Inte det hållet, det blir monstret. Du är med! Nä! Ja, du är med! Nej. Jo. Nej. Jo. Jag säger nej. Och jag säger jo, kroken. Kan ni släppa mig? Jagningen är för mig med mig. Fasiken! Nej! Fan! Jäkla skitig!
den här jävla kroken. Jag hatar den här jävla kroken. Oh.
Nej, inte du igen. Ja. Nej, vad gör du? Ja. Fan. Jävla skitig. Jag har ingen kryssbäll längre nu. Fan. Fasiken. Monster var roligare nästan. Tre ass killer. Vi kör det här också. Nu kör vi. Vad gör du? Se hur det går det här gamet. Om man kan få hänga upp några stycken. Ja, du dina kalvar. Nej! Du sa ju häng upp några stycken. Ja, dina kalvar. Nej, hedge. Du sa ju aldrig vilka. Jo. Nej. Eller vad säger ni tittare? Jo, jag har sagt mig hela tiden. Eller hur? Håll med mig nu. Ledsen. Va? Du är ledsen? Vad säger du? Ja, du är ledsen. Nej, jag är inte ledsen. Hallå, kom fram var du än är. Jag är inte farlig. Jo. Jo, nej. La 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 la. Oh!
Yes! Nu hänger vi upp dig på kroken. Du är med. La la. Nej, nej! Var är det? Stå still någon gång! Thank you.
Mot dörren! Och så vart det dörren. Allt. Nej, precis. Jäkla skit. Fasiken. Men det, vi får se hur mycket det gick inte så bra det här. Den här omgången, tror jag inte. Vi får se. 23 554. Så det har varit ganska skapligt. Så att, ja. Får vi se vilken level. En blå bonus på 24%. Ja. Level 8. Ganska bra. Så att, ja. Jag kom sist. Men det, ja. Väldigt kul spel. Men det här får bli sista sådana matchen som jag bara har varit. Så det kom sist på Huntress. Så att, men fick någon och ja. Så att, ja. Wow, vilket spel. Intressant och väldigt häftigt koncept. Tycker jag. I alla fall, så att, ja. Ska jag mycket föredra det här spelet. Tycker det är väldigt kul. Tycker jag i alla fall. Men vill jag så kanske
spelar någon annan så skriv i kommentarerna och sånt och om ni vill se mer. Annars får det bli det här var sista delen för nu. Om inte ni vill se så kan jag spela mer. Så då, vi får se. Så då. Hej då!